What do Swedish people eat for Christmas? My name is not Sven, it is Martin, ja. Hello everyone and welcome to this video where we're going to talk about Swedish food and what Swedish people eat for Christmas on the 24th, the day that we celebrate Christmas here in Sweden. It is a different kind of year and myself, I'm going to be alone for Christmas. My wife's working, I'm not going to my relatives or family because of the situation, so instead I'm going to be live streaming throughout the day on the Swedish language on Instagram, so make sure you go over there and hang out, join the stream. Let's talk about what you're doing for the 24th. But in this video, we're going to look at a variety of a lot of dishes, and obviously every single household doesn't have every single item, but this is what you would normally find on a Swedish Christmas table. Let's switch to Swedish. Okej, nu har vi alltså bytt till svenska. Julskinka är naturligtvis en viktig del för många på julbordet. Janssons frestelse. Det är en gratäng gjord på potatis, lök och ansjovis. En annan viktig del, i alla fall för mig, är sill. Inlagd sill såsom senapssill, löksill, romsill. Sen har vi gravad lax med hovmästarsås. Men också varmrökt lax med hovmästarsås. Till det och till mycket annat har vi kokt potatis. Lutfisk. Det är en torrfisk som lagts i lut, därefter blötlagd i lut och sedan kokad. Det är ursprungligen en nederländsk rätt, men finns nästan bara kvar i Norge, Sverige och Finland. I min familj så äter vi lutfisk på juldagen, eller jag och min mamma. Mina bröder, de äter inte lutfisk. En annan viktig del är naturligtvis köttbullar. Och till köttbullar äter man rödbetssallad. Sen har vi prinskorv. Vi har julkorv som är fläskkorv. Man kan äta revbensspjäll. Man kan också äta olika typer av kål, såsom rödkål, långkål, grönkål. Härnäst har vi en sillsallad. Och sen har vi dopp i grytan, och det är bröd som doppats i varmt skinkspad. Det har också lett till att 24 december kallas för dopparedagen. Sen har vi strömming. Vi har gubbröra som vanligen är hackad ansjovis, kokt ägg, gräslök och dill. Sen kommer vi till en av mina personliga favoriter, och i min familj har vi alltid haft en regel att max 2 stycken per person. Men det ska jag bryta i år. Och det är ägghalva med räkor och majonnäs eller ägghalva med löjrom. På julbordet så har vi också laxpaté, och sen kommer olika typer av syltor. Vi har rullsylta, som är en variant på den kallskurna maträtten sylta som vanligen äts med senap. Vi har pressylta, och den heter så för att den kokas i ett hårt knyte av duk och sedan pressas i kylskåpet i flera timmar. Vi har också kalvsylta, som är mer ett smörgåspålägg, som en skivad köttkaka. Därefter har vi något som jag aldrig har ätit, grisfötter. Detta förekommer ofta i södra USA, Mexiko, Kina, Italien och här i Skandinavien. Vi har rökt renstek. Vi har svampstuvning. Vi har kroppkakor som finns i olika varianter, framför allt i södra Sverige. Det är bollar som består av potatisbaserad deg med inbakad fläsk och lök. Man kan också istället för fläsk ha sjöfågel eller ål. Sen har vi gräslök. Vi har gräddfil och olika typer av mackor
från vörtbröd, kavring, knäckebröd, tunnbröd. Och på dem så kan vi ha flera typer av ost. Vi kan ha leverpastej och så vidare. Så där var en stor del av vad man kan ha på ett julbord här i Sverige. All right, switching back to English. For those of you who are Swedes, which of these dishes do you have to have on the table and which of them have you never tried? I haven't tried a bunch of these, just to be honest. And for those of you not living in Sweden and might think some of these are a little weird, yeah, they are. Some of these are very weird. And the thing is, after you've had this dinner, you're very full. But then you will continue to have the same dinner for days and days and days because it's a lot of food, you know. And the challenge that I have for this year's Christmas Eve is that I'm going to prepare some of these for my own, lonely Christmas table. But I'm not going to be lonely because I'm going to celebrate it with people around the world. Hopefully you will join in to my Instagram live. It will actually be the first time I've ever gone live on that platform. So yeah. And if you want to join in on the stream and talk for a few minutes, be my guest. It'll be fun. So I look forward to celebrating my Christmas Eve together with you people. Yeah, you people. But if I don't see you, or if you don't see me until then on any of the platforms that I operate on, I just want to say in Swedish again, God jul. And after Christmas you say God fortsättning. And then you say Gott nytt år, but we still have a video to post before we get to that. So thank you for watching, and I will see you soon. Bye.